Ada Hegerberg vill inte längre spela för Norge. Hur reagerar du på nyheten? Först och främst var det ju en, en verkligen överraskning. Det kom helt oannonserat. Jag har inte fått några som helst tendenser till att, att så skulle vara hennes önskemål och ja, det är en stor besvikelse. Vad syns du om tidspunkten för Wahlgrens? Tidspunkten är ju väldigt illa vald efter att vi har precis återhämtat oss efter, efter den besvikelsen som vi hade i EM-mästerskapet EM och börjat samla kraft och såg fram verkligen emot att ta nya tag inför, inför VM-kvaliken som är oerhört viktig för oss. Och, och vi hade räknat med att alla, alla starka krafter skulle vara med och, och hjälpa till och bidra med att vi går in i, och gör en fin VM-kvalik. Ada pekar på att det måste tas väsentliga grepp i planläggningsarbetet, genomföringsfasen och uppföljningen. I vilken grad har hon tagit upp det med, med dig i din tid som landslagschef? Ja, egentligen inte alls, utan vi har snarare haft en den tillbakaläggning vi har fått på, eh, på eh, allt som har med det här planläggningen, genomförande och evaluering att göra har, har varit väldigt god hittills eh, från spelartruppen och också från ADA. Jag eh, hade ett samtal med henne efter schweiz samling till exempel i, i april då, då allting var väldigt, väldigt bra och great enligt, enligt ADA själv. Och eh, som sagt, vi, vi jobbar ju hela tiden ständigt med förbättrings punkter i alla de här faserna och, och hittills sett så den feedbacken vi har fått har varit bra. Vad ska till för att hon gör comeback för Norge? Ja, först och främst så måste vi ha en, en motiverad Ada Hegerberg. Eh, omotiverade spelare, de, de har vi ingen, ingen större nytta utav i, i, i vårt landslag här. Och, och sen är det ju också så att eh, vi behöver också ha spelare som, som förhåller sig till de, till de ramar och riktlinjer som, som vi har satt upp så att Ada Hegerberg ja, hon är välkommen tillbaka och hon förhåller sig till att vara motiverad och att jobba efter ramarna och riktlinjerna som laget har satt upp.